Hej hej allihop och välkomna till min kanal, mitt namn är Jumbomil och välkomna tillbaka till lite AK på min lilla YouTube-kanal. Och wow, det har hänt mycket i AK sen sist, sen sist vi spelade in rättare sagt. Det är ju ett tag sedan nu faktiskt, vi spelade in och wow, förra videon, förra AK-videon som vi gjorde, det var väldigt populär, var den. Det var väldigt många tummar upp på den. Och sen var det... Jag tror faktiskt den videon har passerat 2000 visningar just nu också, tror jag faktiskt. Vilket är väldigt mycket faktiskt för en sån liten kanal som det här faktiskt är. Så vi tackar för den responsen som jag fick på den förra AK-videon. Helt underbart faktiskt. Och... när vi gjorde den videon så hade vi ju precis gått över 6000 prenumeranter också på kanalen. Och nu... nu är det mycket mer än det också. Det kommer till minst 100 personer till sen den videon. Ibland så kan det gå rätt fort faktiskt när det gäller YouTube. Men i alla fall. Om vi återgår lite till ARK som sagt så har det hänt rätt mycket. Jag tror det kommer 4 eller 5 stycken nya dinosaurier sen vi spelade sist. Sen... nu också så är det ett vinter-advent i ARK också är det. Precis som det var förra året där Raptor Claws åker runt och lämnar paket på natten i sin fina släde. Och jag har varit ute och försökt och få tag i några sådana här paket, men jag har inte haft tur på något sätt faktiskt. Jag har bara fått lite mistlar faktiskt har fått ifrån de här paketen har jag. Jag har 39 stycken mistletoe och vi har lite kol har vi fått också. Och sen har jag fått en Mastercraft Dodecarus sadel. Sen undrar jag faktiskt, jag tror jag fick 2 blueprints också, men det var inget speciellt med dem för mig. För mig jag la dem här inne. Där, Gillsuit, Mastercraft, Leggings och... en blueprint primitiv metal shield. Som sagt, inget speciellt. Jag hade hoppats på lite bättre saker. Faktiskt. Men, jag tänkte det. I och med att det är dag nu. Och jultomten, eller Raptor Claws som han heter, kommer ju på natten. Så jag tänkte vi skulle se om vi inte kunde ta och... se vad vi kan göra med de här mistlarna som vi har fått. Vi har ju 39 stycken mistlar så jag visar det. Här inne. Och går man in i cookingpotten. Som finns här. Så kan man faktiskt tillverka lite julföremål kan man. Det är lite set nu, jag vet det. Vi kan bland annat göra belysning. Vi kan göra julgran. Vi kan göra snögubbe. Vi kan göra strumpor som vi kan hänga upp. Paket. Vad heter det här? Det heter krans va? Heter det blomkrans? Jag tror det. Vi kan göra en ren direkt kan vi göra. Eller en kostym till en ren kan vi göra. Men det har vi inte Mr. Toast till. Vi kan göra en hatt som vi kan ha på oss. Vi kan göra en hatt och ha på dinosaurier. Och vi kan även göra candy cane. Polkegrisklubba kan vi göra. Och jag inte minns fel så... det där är ett skin. Jag kommer inte riktigt ihåg vad det är ett skin till faktiskt. Men är det inte svärdet? Jag undrar om det är svärdet. Kan jag ha fel på det? Och sen kan man även få en emot nu. När man kan kasta snöboll kan man. Men jag tänkte det att vi har ju bara 39 stycken sådana här. Och min tanke var att vi skulle se om vi inte kunde dekorera det här lilla huset lite som vi har faktiskt. Var min tanke. Så tror vi gör så att vi springer in och hämtar... trä och lite färts. Och sen ska vi även ha lite fiber. Jo, vi hade fiber. Jag blev lite osäker på för vi hade fiber där ett tag. Sen tar vi och slänger in allting här i cookiepotten. Nu ska vi se. Vad kan vi göra för någonting? Kristaller behöver vi också. Så vi tar... jag tror jag har lite kristaller liggandes här borta så vi kan få lite belysning. Som sagt, det är lite sent att dekorera nu. Men som sagt, så det tycker jag är roligt. Vad behöver vi för snögubbe? Vi behöver obsidian och rock carrot.
Frågan är om jag har någon obsidian. Jag tror inte jag har det faktiskt. Jag har inte varit någonstans. Nej, jag har ingen obsidian, har jag inte. Men vi ska se hur mycket av det här vi kan göra. Så vi tar och exempelvis och gör en julgran. Vi kan göra ett par paket. Vi kan göra även en sån här krans kan vi göra. Och sen kan vi även ta och göra ett par såna här belysningar tror jag vi gör. Vad behöver vi göra? Strumpa. Vi behöver hide till det. Men hide har vi. Vad har vi vår Argentavis? Där har vi den. För övrigt också förresten. När det gäller den här Argentavisen. Så tror vi gör så att ni kan gärna lämna lite namnförslag till den här Argentavisen. Jag funderar lite på vad jag ska döpa den här till. Okej, det var inte våran Dodo som dog. Nej, det var det inte. Så gärna, lämna gärna namnförslag på vad den här Argentavisen kan heta. Så ska vi se om vi kan döpa den i någon video framöver. Brukar jag alltid göra så att det brukar alltid vänta ett par videos med och döpa dinosaurier. För att folk ska ha chans helt enkelt och döpa dem. Vi ska se, kan vi göra ett par strumpor till? Frågan är vart den är Dodo var som dog på servern. Lite skraj nu i alla fall. Det var ingen av våra Dodos här i alla fall var det inte. Vi ska se, kan vi... Obsidian. Vart har vi närmast att hämta obsidian? Jag tror vi har det i grottan här. Får se om vi kommer göra en snögubbe också. Men... Vi ska se om vi kan ta och dekorera lite med det här som vi har fått tag i. Vi har strumpor, paket, julgran, krans och lampor har vi. Än så länge. Frågan är, kan vi placera jul... Oh, den var stor den julgranen. Hur hög är den? Den är jättehög ju. Jag tror vi gör så här. De här behöver inte. De satt jobba upp här lite... lite provisoriskt så länge ända tills de där dungbitsarna kom igång. Så vi fick lite fertilizer i den här farmen här. Så jag tror vi gör så att vi tar bort dem här. Kan vi ta och slänga in det där så att vi inte blir overburden. Så jag tror vi gör så att vi tar och sätter upp den här julgranen här utanför. Och den är precis likadant som förra året. Jag hade hoppats på att det skulle vara lite bättre textur på den i år. Allt annat ser så där jättesnyggt ut i år tycker jag. Men tittar man på den här julgranen och tittar på de här grenarna här så är de helt platta. Jag hade hoppats att det skulle varit lite bättre faktiskt. Sen har vi lite... paket också. De här kan man öppna, ja. Just det, man kan byta namn på de här paketen också för man ger bort dem till folk. Nu, lite smidigt. Vad hade vi här i förresten? Vi hade lite fördelar kvar. Vi plockar upp det innan det spånar bara. Så. Så vi har paketen och julgranen där har vi. Sen har vi även kvar de här strumporna då. Vi ska se. Kan vi sätta en på varje sida utav dörren här? Exempelvis. Så. Det går bara att sätta text på de här. Jag trodde det skulle gå att stoppa någonting i dem, men det gick tydligen inte. Sen har vi även en krans då. Kan vi sätta den på... Vi kan inte sätta den på dörren. Okej. Kan vi sätta den här inne då på väggen om vi tar och sätter den där uppe. Och är det likadant med den där att... har vi inget alternativ på den? Nej, den går bara att förstöra. Vilket är lite tråkigt tycker jag. Men i alla fall. Vi ska se här. Vi har... Oj, ursäkta. Vi har ju lite belysning kvar. Ska vi se om vi inte kan få upp det också då. Är det här belysningen? Ja, det här måste vara belysningen. Det här känner jag igen faktiskt. Kan vi på något sätt... Kan vi komma åt dig? Pella! Ge oss alternativ. Så ja. Så vi tar bort dig. Kan vi sätta belysning framme på huset då?
Jag för mig att den här belysningen lyser upp rätt bra faktiskt när det är natt. För det verkar precis som att det är samma sak där som förra året. Så. De här snappade de här i varann eller inte? Jag kommer inte riktigt ihåg. Jag tror inte de gjorde det, va? Sådär. Och sen. Vi behöver mer belysning. Vi kommer behöva jättemycket mer belysning. Vi tar och gör. Vi kan göra 5 till kan vi göra. Så att vi tar och fyller ut hela huset tror jag vi gör. Kan vi ta den här pelan nu och flyga upp här? Nej, nej, vi ska ladda där uppe. Så, nu ska vi se. Så där, någonting. Nu har vi ingen mer, va? Jag tror inte det. Jag tror vi har den sista här nere. Där, 3. Och vår mistletoes är nästan slut faktiskt. Kan vi komma över? Så. Sådär, vi får i alla fall lite julfeeling får vi i alla fall. Hur många mistletoes hade vi kvar? Om vi tittar här igen. Vi har 5. Jag tror vi tar och använder alla 5 till belysning då tror jag vi gör. Se om vi inte kan sätta några här nere på räcket också. Eller går de och sätta. De går inte att sätta där uppe. Vi tar och sätter dem. Här nere då. Tar vi och gör. Så och så sätter vi en här och så kommer vi ha en kvar nu. Frågan är vart vi ska sätta den någonstans. Det blir lite ojämnt här blev det. Frågan är, kan vi sätta den? Kan vi inte sätta den på foundation? Jag tänkte att vi kan sätta den i mitten. Och det går att sätta på pelare tydligen. Okej, jag tror vi gör så att vi tar och sätter en mitt i här då. Jag uppe på sidan här så vi har något belysning där också. Men i alla fall, vi har fått upp... Hej, Agatavis. Vi har fått upp lite julpynt i alla fall har vi. Lite grann har vi. Jag tror faktiskt att vi gör så att även... Jag tror vi ska göra en sak också som jag är lite i behov av som vi inte har. För jag tror vi ska göra så att vi ska nog sticka upp till vinterbiomen en sväng också tror jag vi gör. Så om vi tar och går in och låser upp... Och låser upp den här vinterdräkten som vi har. Vi ska se, vart har vi den någonstans? Där har vi den. Så vi tar och låser upp hela den här vinterdräkten så ska vi sticka upp till norr och kolla en sak. Jag har för att vi kan göra en sak uppe i norr också. Vad behöver vi göra den här dräkten nu igen? Just det, smitte gör man den nu. Där, vi behöver pält behöver vi. Jag tror jag har lite pelt faktiskt. Jag tror jag har varit ute och fixat det lite. Där har vi lite pelt. Så. Och sen kan vi ta och slänga av allt onödigt än så länge som vi har också bara i den kista. Så. Nu ska vi se om vi kan göra en vinterdräkt också. Vi tar och gör en chestplate. Oh, vi kan inte göra på byxor. Oh, den här pelten jag hade, den räcker inte alls långt. Har de... Har det här blivit dyrare att göra? Har de här verkligen kostat så mycket att göra innan de här vinterkläderna så är mycket pelt? Okej, vi tar och gör en mössa också i alla fall då. Jag undrar verkligen om de har varit så dyra innan. Det känns inte som de har varit så dyra. ursäkta. Men i alla fall, vi tar och... vi gör så då, att vi tar och... Nej, vänta, vi ska göra en sak till innan vi sticker härifrån. Vi ska göra lite present till oss själva också. Det är så att jag har ju hittat det på blueprint på Long Neck. Har gjort 2 stycken. Vi har en där, en ramshackle som är max durability 175 och weapon damage 111. Sen har vi en som är max durability 84 och 128. I weapon damage. Jag tror vi gör den som har mer durability faktiskt.
Tror jag vi gör. Så vi tar och slänger in den i vår smitty. Och sen tar vi och kraftar den. Sen ska vi även ha lite ammunition till den. Oh, har vi inte låst upp gunpowderen? Gick vi upp en level också? Så, och sen söker vi på rifle. Simple rifle ammo så. Ska se, vad håller jag på att levla för någonting? Jag tror vi börjar och levla lite mer vikt så att vi får upp det i 400. Nu gick jag upp i level 70 förresten. Vad kan vi börja göra då? För då har vi precis kommit in så att vi kan göra advanced sniper ammo. Har vi gjort. Och vi behöver dykarutrustningen känner jag vi behöver. Den är level 75. Så det är nästa steg som vi låser upp. Nu när vi ändå är här förresten. Den är ny. Markera en kamera kan man göra. Men jag tror vi gör så att vi tar en liten paus gör vi. Så ska vi se om jag inte kan ta och göra lite ammunition. Till den här långnäcken som vi har här. Tror vi gör så återkommer vi sen. Som sagt, vi ska iväg upp norr utöver också. Tomten! Okej, okay, jag tänkte... där borta är han. Vi... bara kolla här en sak. Vad är du i för level? 28. Okej. Okay. Du står rätt bra där. Andra planer! Vi ska inte in i vinterbiomen. För det verkar som att det blev natt. Och vi ska se om vi inte kan få något paket ifrån den här Raptor Claws då. Från jultomten. tänkte jag. Vi ska se här. Är det någon som har byggt här uppe i vulkanen? Nej, det är på gång ser det ut som. Att det är någon som har satt ut på foundation där. Vi ska se här då. Kan vi flyga fram till tomten? Jag för mig att han är väl över världen va? Eller över så högt upp man kan komma i världen. Jag för mig han är. Så varenda gång jag skrattar så släpper han paket. Och de där paketen kommer hamna i Redwood-biomen. Tror jag. Så det är nog rätt lugnt. Och den ska vi nog komma åt. Det är värre för de hamnar i träsk eller någonting. Ja, du är över världen. Eller över worldboarden så att säga. Titta! Här är vår lilla Raptor-klås så att säga. Men, hur många paket har du släppt? Du har släppt 2. Har du gjort. Det känns som det är lite random faktiskt. Ibland så går det jättefort emellan han släpper paket. Och ibland så tar det jättelång tid. Men de här två paketen ska det nog inte vara några problem och få tag i tror jag inte. Men jag skulle gärna vilja se ifall han släpper mer paket än de här två. Har slut på paket? Nej, kan han inte ha. Men som sagt, det tar väldigt lång tid innan de här når backen gör det. Det där paketet. Nej, det tänkte för att det skulle landa på banget där och kanske det gick lite fortare. Kommer man inte släppa någon mer paket? Eller är vi så långt ifrån? Nej, man brukar kunna se paketet från långt håll. Nej, verkar inte som att vi släpper mer paket. Men i alla fall, de här två paketen ska vi se för vi kan få tag i. Samlat lite mer pelt också har jag gjort under tiden. Så vi kommer nog få ihop till en hel vinterdräkt så att säga. Och det ser inte ut som att det är några köttätande dinosaurier här i närheten. Inte vad jag ser så här direkt i alla fall. Ta ett kort också. Där skrattar han! När han skrattar så där då släpper han paket. Vi ska se, vad har vi här i? Kol. Kol. Är det allt vi är värda? Kol. Vi ska se nästa paket och det var upp här någonstans, har för mig. Där ligger det.
Får hoppas att det är något lite bättre i det här paketet då. Kom igen. Det verkar lugnt här. Ingen köttätare dinosaurier här heller. Och. Ooh, Arenos apprentissadel. Okej. Okay. Kunde vara bättre saker som sagt. Areno. Det är väl spindel va? Jag för mig det är spindel. Men i alla fall. Det verkar inte som att han kommer släppa sådär. Värst. Han har släppt två paket till där. Tre paket till där borta. Men han släppte han inget mer här borta. Det ser inte ut sådär. Där. De där paketen kommer ju ta. Och där försvann han. De där paketen kommer ju ta lång tid innan de. De kommer landa i träsket också ser jag. Så det struntar vi dem. Men vi fortsätter på det som vi. Jag tänkte vi skulle kolla förut. Det finns nämligen en myt om en sak. Som jag tänkte vi skulle kolla upp. Om den stämmer eller inte. Jag har hört talas om en sak. Som man kan göra i vinterbiomen. Och kanske få en sak. Men som sagt, jag är lite osäker på om det stämmer. Men jag tänkte vi skulle se om det funkar eller inte. Förut så har jag fått upp lite ammunition till vår långneck nu också har jag. Så vi har den färdig så att säga. Men! Återkommelsen igen. När vi är inne i vinterbiomen på ett ställe där jag tänkte vi skulle kika en sak. Nu så, nu har vi hoppat lite fram och tillbaka här igen. Och jag har en hel vinterarmor nu har jag. Eller en hel förarmor har jag. Jag var hemma och slängde ihop den lite fort i och med att jag var hämtade lite pelt i vinterbiomen här. Var jag. Men! Vi har bytt fågel också gjort. Vi har Pella här nu har vi. Den är lite snabbare den här fågeln. Det, oh, gick upp i level. Ja, ah, det var du som gick upp i level. Kan vi ta lite mer på movement speed? 242 i movement speed. Det känns inte som att det är 242. Men det som vi ska göra här är nämligen att vi ska se om vi inte kan hitta lite pingviner. Är tanken. Där borta har vi nu. Och. Vi ska även se om vi inte kan hitta pingviner. Över level 50. Förresten. Tänkte så här, kan vi ta det gula droppet där borta. Det ser ut som att det skulle vara några dinosaurier här. Men det var mängder med dinosaurier där. Men. Vi flyger ut till de här små öarna här. Där det brukar finnas gott om pingviner. Förresten. Hur mår du, delfinen? Jaha, du var i vattnet. Jag tyckte du var uppe på... på isberget faktiskt. Och level 12. vi ska se här. Vi tar och... Här borta har vi massor med pingviner. Men! Vi ska se här. Kan vi döda en pingvin som är i över level 50? Du är i 80, 20, 32, 40... 68 12. Kan vi ta död på dig i 80? Vi ska testa en sak. Har du ett inventory? Du har inte ett inventory. Vi hade en till som var i. Var det du som var i level 50? Har du ett inventory? Du har inte heller något inventory. För. På vissa ställen om man läser på internet. Men tydligt så är det väl där bara ett troll antagligen. Så står det faktiskt att om man dödar pingviner över level 50. Så ska man få sådana här dinosaurierhattar. Men det verkar inte stämma. Kan vi hitta dem i över level 50 bara för att testa här nu? De här två vi har dödat nu, de har ju inte haft något inventory. Det kan ju faktiskt stämma också bara att det inte är alla pingviner över level 50. Men jag skulle gärna vilja döda ett par till bara för att vara på den säkra sidan faktiskt. Bara för att kolla om det verkligen stämmer eller inte. 16. 80.
får inte ens fram något inventory på er. Jag tror inte det stämmer faktiskt. Jag tror det bara är ett troll. Tror jag. Så jag gick på. Eller så jag hoppas på i alla fall. Sen stod det även att om man dödar jätte också den här bossen. Som finns, så ska man också få någon viss hatt utav något slag. Ska vi ta en, kan vi hitta en pingvin till? Som är över level 50 bara för att klargöra det här att det inte är så. Att man kan få dinosauriehattar ifrån de här. Här borta har vi pingviner. Är någon över level 50, annars så tror jag vi struntar. Vi struntar i det här tror jag. Jag tror inte det stämmer. Men i alla fall, vill du bara prova och se om det stämde eller inte? Har vi kollat de här innan förresten? Jag tror inte det, va? Här har vi på att se vuxna pingviner. Nej, det stämmer nog inte. Men, i alla fall, en sak som är lite... vad ska man säga? Som inte likadant som förra vintereventet var. Det var ju det att alla djur som spånade i vinterbiomen på... I vanliga fall spånade ju överallt annars på ön. Gjorde de ju när det här vintereventet var. Och nu är det verkligen inte så heller. Utan nu spånar bara vinterdinosaurier i vinterbiomen. För jag kommer ihåg att förra året när det var det här vintereventet. Då för mig att jag tämde både en Angetavis och... ett par sådana här renar också för mig. Eller Megaloceros som för mig att tämde vid min bas. Och då bodde jag ju i närheten av den gröna obelisken på kartan. Gjorde jag ju. Vilket är runt ungefär... 55, 75 någonstans där. Har för mig den gröna obelisken där. Har inte minns helt fel. Men i alla fall, jag tror vi gör så att vi rundar av. Förresten, har det blivit mindre dinosaurier här nu? Det blir jättemycket mindre dinosaurier. Medium K-plock. Inte värt det. Förresten, den här T-rexen som var här. Den här alfan. Vad är du för level? 4. Synd att vi inte har några riktigt bra dinosaurier än så länge. Men, jag tror vi gör så att vi rundar av det här lilla vinter-advent, eller vi rundar av det här lilla ark-avsnittet, så är det jag försöker säga. Faktiskt. Vi har byggt ett par saker som man kan göra i det här vinter-adventet. Sen samtidigt så har vi kollat i några paket också som det här Raptoklås har släppt. Som sagt, inga höjda saker vi fick i de paketen. Verkligen inte. Men som sagt, vi rundar av och jag säger som vanligt, gilla, kommentera och prenumerera om ni vill se mer utav mig, Jumbomil. Och så vill jag passa på och tacka alla som har tittat på denna lilla video. Och så hoppas jag att vi syns igen i en annan video. En annan gång. Hej då!